Välkomna till dagens presskonferens mellan, efter matchen mellan BK Häcken och Linköping, där BK Häcken vinner med 2-0. Men vi börjar med bortalagstränaren André Gerders. Så där är dina tankar så här direkt efter matchen? Ja, lite besviken såklart. Och framförallt tycker jag vi har problem i början på både första halvlek och andra halvlek. Första halvlek är sen efter första 10-15 tycker jag att den är ganska bra. Det är en ganska jämn match. Ett par lägen som vi kanske kunde förvalta bättre, men hela tiden så är det omställningsspelet som blir lite utmaningar för oss i första halvlek. Så när vi i paus är vi väl relativt okej med hur det ser ut. Sen i andra så tycker jag vi får en dålig start och kommer fel ett par gånger både i vårt pressspel. Men framförallt på omställningar. Vi förlorar lite dueller och sen så blir det omställningar. Och då straffar de oss ganska tidigt i andra också. Ja, och sen blir det ju på spack. Sen är jag stolt över spelarna i slutet på matchen. För jag tycker att den fighting man ger den sista kvarten, 20 minuterna. Fast man är en spelare med och man verkligen mot ett så bra lag som Häcken. Ger en chans. Det tycker jag är, och många spelare hamnar i lite nya positioner. Så det tycker jag är väldigt bra. Men som helhet så är vi såklart besvikna. Vi hade hoppats vi skulle kunna hota dem lite mer och framförallt i andra halvlek. Ja. Tack så mycket. Och då så frågar vi Robert Wilhelm hemma på lagtränaren. Din analys är direkt efter matchen. Såklart. Jättenöjd, vi lyckas vinna mot ett väldigt bra lag. Jag tycker Linköping har börjat det här året otroligt bra. Vi får matchbilden dit vi ville i början och skapa lägen och ha bra rörlighet. Så det känns som att där och då så är det synd att vi inte får ett mål. Vi har ett par bra lägen där. Sen sista 30 på första så då är Linköping till och med bättre tycker jag. De får till sitt pressspel och sin aggressivitet och de vinner dueller och vi blir lite stressade och kommer inte rätt i det. Så när vi kommer in halvvägs så känner vi att även om vi leder att vi har en ganska dålig matchbild. Linköping har pressat oss väl och kommer till nästan lägen rätt ofta då. Sen så får vi lite ordning på det andra halvvägs och bra start igen och något bra läge och sen ett fint mål. Sen är det ingen superfotboll utan när det blir en utvisning och vi ska försöka kanske gå för mer mål så tycker jag som exakt du säger André att ni faktiskt står upp väldigt bra och då blir vi också lite rädda att släppa in ett mål så att det blir liksom ingen glamorös fotboll det sista men jättenöjd med att slå Linköping och vinna med 2-0. Tack så mycket, men då öppnar vi upp för lite frågor. Några kommentarer till utvisningen? Nej, jag ser inte situationen. Jag reagerar bara att den kom, då man ser ju inte det själv utan det är ju fjärdomar som ser det. Så att jag ser inte, jag har ingen aning vad som hände. Så jag kan inte kommentera. Något om skadan? Ja, Emma fick problem med baksidan. Så då får vi väl ta hand om och se hur det ser ut. Men hon fick en baksida. Så vi får se. Ja. Ja, Robert, jag tänkte Rubensson att du tog ut henne ganska tidigt. Jag var fortfarande inte redo för 90 minuter, eller var det mer taktiskt? Nej, det var bara för att hon inte var redo för mer än det hon orkade, så att säga. Jag frågade henne minuter innan där hur mycket hon orkade. Ja. Och då var det lugnt, men sen på en minut senare så sa hon att det inte var lugnt längre, så då tog jag av henne snabbt. Hon hade ju en rejäl bristning i baksidan, så att den vill man inte slå upp igen då, så att jag chansar aldrig med henne. Det var ett väldigt fint mål. Jag tycker att det var väl inte den bästa Elin vi såg idag. Man ser fortfarande att hon inte har riktigt det steget som hon hade innan hon blev skadad. Men hon är otroligt skicklig så att hon kan ändå avgöra en match på det sättet. Så att, nej, det är högklass. Komplettera där. Det var liksom inte så att hon kände, hon kom, det såg ut som hon kom själv till dig. Men det var mer trötthet, det var inte så att hon kände av någonting. Nej, precis. Utan jag sa till henne så fort du börjar känna att du blir trött i låren så kommer jag ta av dig. Och då gjorde hon det. Hon gjorde inte det mot Hammarby i kuppen och då tog det för lång tid och då blev hon skadad länge. Så att, det var bra att hon kom. En fråga. När ni kommer i de här omställningslägena så är det en känsla att det hamnar väldigt centralt med många spelare. På liksom, alla är på central eller inre korridor och liksom på samma yta lite grann. Är det meningen?
eller är det så att, att man tar upp ytorna från varandra? Nej, det är meningen. Vi vet att de spelar med trebackslinje och vi vet att man måste in bakom de tre för att göra mål, för målet står bakom just de tre, så vi vill inte gärna komma brett. Och sen är det svåra i det är att någon möter och någon går in bakom och att det ska synkas. Och vi är inte där än att vi löser de relationerna helt. Men vi vill göra det och vi kommer utmana oss själva att försöka komma dit, att de är så pass skickliga i det. Men som du säger, det sitter ju inte alltid, men vi vill helst där. Så det är en ambition, men det här som vi upplever idag när men det blir lite obereda om man inte ser liksom klockrena aktioner, så är det mer en sak som ni behöver utveckla då? Ja, men exakt. Alltså just omställningsspelet är en sak som är, man kan vara väldigt bra på den och man kan vara väldigt dålig på den. Och när man inte är bra på den, då blir det kontinuerligt annorlunda istället. Och idag kanske vi borde ha tagit lite beslut att etablera spel istället eftersom vi inte riktigt satte de grejerna. Men samtidigt så gjorde vi två mål på i stort sett det, och sen gjorde vi några målchanser till. Så att jag uppmanar dem att våga göra det, och sen så ska vi vinna till bollen tillbaka istället om vi inte lyckas. Och det försökte de ju, men det är svårt, så att vi får väl se vad vi tar vägen med det där. Vad säger du, Fredrik? Vad känner du, vad tecken ni gör som inte ni gör? Alltså, vad måste ni höja för att liksom mäta er med? Nej, dels så har de ju ett par individuella prestationer som är fantastiska. Alltså målen, framförallt andra målet, är jättefint. Vi har ju också lägen som kommer i ungefär, i framförallt första halvlek, där vi inte kommer till avslut. Och så det är ju en sak. Men för oss handlar det ju framförallt om att alltså vi måste liksom, vi hamnar i för många, som ni pratar om omställningarna. Och vi hamnar lite för många. Jag tycker inte liksom, det handlar inte om att vi räknar fel eller något sånt, utan det är snarare en omställning där vi liksom tappar lite för mycket spelare. Och det vet vi om att det är en utmaning, och Häcken straffar oss i det, och det är liksom, vi måste bara liksom bli ännu bättre i det. Det är inte så att vi ska ändra någonting. Jo, justera ska vi göra. Jag har kompletterat med en fråga också. Magnus Karlsson kommer in nu på slutet. Hur viktig är hon liksom som en uppspelspunkt? Det känns som att ni kan låsa fast spelet bättre än någon annan. Ja, nu använder vi ju inte henne på något sätt som en liksom taget spelare på det sättet, men vi vet att hon klarar det och hon har egenskaper i det. Däremot tycker jag att det vi får med henne är ju att hon är ju en mer djupledsgående. Alltså det ställer ju till när vi får rättvända till oss, alltså då är hon ju tot hela tiden. Cornelia har andra egenskaper som Amalie inte har, så att det blir en annan typ. Så det är klart att hon kom också in i ett otacksamt läge med liksom 2-0, och sen fick vi en utvisning ganska snabbt. Så det var tacksamt, men det är skönt att hon är tillbaka. Linda åker ju ut för ett slag, även om inte du har sett det. Hur ser du på att dina spelare gör den typen av efterslängar? Nej, jag kan inte kommentera, jag har inte sett situationen så jag vet inte, men det är klart att vi ska uppträda sportsligt såklart. Så att, men jag vet inte, jag kan inte uttala mig om situationen. Ja, om det inte är någon mer fråga så tackar vi för idag.